Då ska vi se hur stor andel av de här däcken kan köras mellan 3000 till 4200 mil. Och då så ska vi använda miniräknaren här. Jag trycker på options och så väljer jag statistik. Och så väljer jag på distribution här. Och så sen normalfördelning där. Och så har vi våra tre alternativ. Och nu är det så här att jag vill veta hur stor andel av däcken som kan köras mellan de här miltalen. Jag vet medelvärdet på det här materialet och jag vet standardavvikelsen. Så då är det här NCD som jag ska använda. Så jag trycker det. Och hur var det nu man fyllde i? Jo, då är det nedre intervallgränsen då. Den nedre gränsen här som är 3000. Och så sen ska jag ha ett kommatecken och så sen ska jag ha den övre gränsen då, intervallet 4200. Sen så är det så att jag ska skriva ett kommatecken och sen ska jag skriva standardavvikelsen som är 600 och så sen ett kommatecken. Och sen ska jag skriva medelvärdet som är 3600. Slutparentes och execute. Och då får jag att andelen är 0,68. Det vill säga svar 68% av däcken kan köras mellan 3000 och 4200 mil.